detta avsnittet så kommer det handla om kalas. Och det kommer komma 27 barn hemma hos oss. Det kommer bara bli kaos, men så är det med kalas. För de flesta barn så är sitt barnkalas årets absoluta höjdpunkt. Något man längtar efter och planerar långt innan man faktiskt fyller år. Och det blir absolut inte mindre viktigt bara för att man har diabetes typ 1. Snarare tvärtom skulle jag vilja säga att det kanske blir extra viktigt att det är en dag då diabetesen får komma lite i skymunden. Dock dessvärre kan vi inte glömma bort den helt. Precis som vi vuxna så uppskattar vi en trevlig kväll med god mat och vänner. Detta gör ju barnen med. Barn förknippar kalas med fina inbjudningskort och tårta och lekar och paket och finkläder och dans. Och naturligtvis en godispåse. Så det är bara att leverera. Det första året efter Nike fick sin diabetes typ 1 så körde vi helt på sockerfria kalas. Dessvärre så var det mindre lyckade då det går åt väldigt mycket energi på kalas då det är verkligen fullt ös i cirka 3 timmar. Och även om det finns många väldigt bra sockerfria produkter så äter man det i för stora mängder så slutar det ofta med magont. Sedan har vi också kört på kalas där det var precis som det var innan Nike fick diabetes typ 1. Och det blev dessvärre alldeles för mycket av det goda. Och det resulterade i skyhöga värden och illamående för Nike. Och det var inte heller så kul att avsluta sitt kalas på. De senaste årens kalas, då har vi kört på lite av varje. Ett tips som vi tycker fungerar, det är att vi serverar mat och godsaker på en och samma gång. En födelsedagsbuffé. Det mesta i matvägen har vi satt på spett. För mat på pinne, det tycker vi alltid att barnen verkar tycka är kul. Så brukar vi göra något som heter Mia-pizza. Det är en pizza som min syster alltid har gjort till hennes barn. Och det består av vanligt tortillabröd som man lägger kalkonkött på, tomatpuré och lite ost och oregano. Barnen tycker den är jättegod. Så gör vi vanliga kanelbullar, de gör vi med vanligt socker. Och sen gör vi en tårta som vi gör från en färdig sats från Pillsbury som är helt sockerfri. Och den är jättegod och den brukar vi beställa från USA. Kladdkakan som Rebecca har gjort, den gör vi på vanligt socker. Så det är en liten mix av lite av varje. Dagens kalas måste alltid anpassas och speciellt när man är så många barn som vi var idag. Det var någon som inte tålde ägg, några åt inte fläsk. En liten kille, han var nötallergiker. Och sen var det en som var glutenintolerant. Vet man bara om detta innan så är det bara att anpassa. För alla barn är ju olika, det vet vi. Men på ett kalas så tycker jag det är jätteviktigt att det finns något gott för alla. Det bästa med kalas är vattenballongerna. Maten var jättegod. Kasta vattenballonger. Jag tycker inte om när ballongen smäller. Maten, lekarna, tävlingarna var jätteolika på det här kalaset. Tårtan. Man leker olika lekar och kollar på film. Det var jätteroligt att äta pizza och se på film. Jag gillar tårtan. Aktiviteterna var roliga. Jag tycker inte om att dansa. Och äta tårta. Vattenballongerna. Jag tycker vattenballonger! Summerar vi vad barnen tyckte var bäst så kan vi ju helt klart komma fram till att det var lekarna som var viktiga. Att ha skoj helt enkelt. Livet handlar inte bara om höga eller låga värden och framförallt inte om man är 7 år gammal. Utan för Nike så handlar det om att ha roligt, att träffa människor, vara med kompisar och ha sitt kalas. Eller bara njuta av en sån här underbar höstdag som det är idag i Lund. Och nu när hösten kommer så blir det ännu mer att njuta av just vänner och krypa in lite och äta god mat tillsammans och bara vara. Nästa avsnitt blir det läskigt spännande. Då får ni träffa Dr. Johnny Ludvigsson och professor Åke Lennart.